Hej. Hej. Vi har samlats här idag med anledning av den så kallade intimvideon. Konsekvenserna av den här videon har varit enorma för de två målsägandena. Hans höghet, kronprins Wilhelm och Simon Eriksson. Jag kan inte riktigt fatta att du är här. Inte jag heller. Jag ska bara inte att det var för den här anledningen. Nej, det var inte riktigt så här jag hade drömt om att det skulle vara. Hur har du drömt att det ska vara? Jag kan visa dig. Var det så här i din dröm? Nej. Det är bättre. Wilhelm, får jag prata med dig helt ärligt och öppet en sekund? Om ditt förhållande. Jag kommer inte sluta träffa Simon. Det är det ingen som säger. Vi ser bara en potentiell risk i det här. Att Simon inte förstår att allt han gör från och med nu faller tillbaka på dig. Det påverkar hela kungahuset. Han får inte under några omständigheter prata med journalister. Simon kommer inte prata med journalister. Ni behöver inte vara oroliga för det. Stirrar så mycket. Skitsamma. Men jag blir ganska obekväm. Hur är det här vi vill? Slippa smyga eller? Ja. Jag har sagt till dem att jag bor med dig. Kronprins. Och din pojkvän. Hur har det varit för dig sen kronprinsen kom ut? Vi har hört en del rykten om homofobi. Jag tycker att du borde tatuera in mig. Jag tror att mamma har halshuggit mig när hon tatuerade in mig. Ditt ex, Marcus Sköld, han sa i alla fall att det verkade vara ganska problematiskt mellan dig och kronprinsen. När vi till slut når ex-pojkvännen säger han att relationen mellan kronprinsen och Simon Eriksson verkar problematisk. Har ni läst kommentarerna? Ja, men folk är sjuka online. Det är inte så att de skulle komma och säga IRL. Nej, men det är inte kul att läsa att jag är en typisk latino-lover som hoppar mellan pojkvänner eller att jag är en, jag menar, golddigger som förvirrar prinsen. Det kommer att råda ett utegångsförbud efter klockan 19 på kvällarna för samtliga elever. Vänta, va? Saknar dig. Jag med. Om någon skulle påträffas utanför sitt elevhem efter det att utegångsförbudet trätt i kraft så kommer det leda till omedelbar avstängning. Du skojar. Vad hade du gjort om jag var där? Vi kommer inte kunna hänga. Om du var hos mig nu. Jag skulle dra fingrarna genom ditt hår. Ditt födelsmärke. Du börjar på rodden igen. Så kan vi i alla fall ses efter skolan. Rodden? Mm. Med August? Nej, tror inte det. Tror du vi får sova ihop? Har du verkligen slutat på rodden? Mm. Jag visste inte att du gillar att sjunga. Nej, jag gillar inte att sjunga. Inte? Nej. Men jag gillar att lyssna på när du sjunger. Simon, jag vill bara inte att du ska liksom... Eller, det är texten. Folk kan tolka det hur som helst. Jag vill bara inte att du blir en större måltavla. Jag bara sjung. Och texten blev som den blev. Alltså, folk får tolka den hur de vill. Allt du gör nu...
representerar mig och kungahuset, och det suger, jag vet det, men jag vill bara att vi ska kunna ha ett privatliv. Då funkar det inte att du lägger ut sånt här på sociala medier. Inte för oss. Vad menar du om vi ska sova tillsammans? Va? Men det känns bara som att folk tror att vi bara kommer ligga. Jag älskar dig. Jag måste lägga på. Okej. Okay. Mamma kompis. Jag älskar dig också. Jag ska också sommarjobba. Som ni. Ja, kul. Nej, okej, det kanske var lite stelt, men nästa gång så... Ville, du kan inte bara säga att du också ska sommarjobba. Ville, vi måste jobba för att ha råd med saker. Ni får allt gratis, ni får kläder, ni får resor, du får vad du vill. Hallå? Ja. Du lyssnar ju inte. Det är en massa folk som kommenterar på min senaste inlägg där jag sjunger. Fan Simon, jag håller på att bryta ihop här med min mamma och du. Jag vill inte vara i Bjärstad, jag vill inte vara någonstans. Står du besatt av några kommentarer? Vi pratat om det här, det blir värre när du reagerar på det. Alla hatar mig och de som inte hatar mig gillar mig bara för att jag är mig full. Typ. Jag pratar med mamma. Jag åter till oss för mig. Jag önskar bara att jag kunde få en stund med dig utan att vi blir avbrutna. Vi får väl läsa det bara. Tycker du? Och om hon kan göra något sånt här med mig, så hur ska jag kunna lita på? Jag såg den här bilden som du lade. Det känns som att vi på riktigt skulle kunna förändra någonting. Ja, men Simon, du måste ändå förstå att vi inte kan liksom, du kan inte lägga ut vad som helst. Det är skönt att se dig. Hur mår du? Jag vet inte. Jag är bara glad att du är okej. Mamma har pratat om att vi kanske måste flytta. Flytta? Jag pratar med hovet. Okej, okay, jag snackar med dem. Det måste finnas något de kan göra. Okej? Okay? Kommer lös. Eller vill du inte komma? Det är klart jag vill komma på din födelsedag. Om du måste göra sånt här för att du är kronprins, så kan du åtminstone välja någonting som du brinner för, något som betyder någonting för dig. Simon, jag fattar vad du menar, det är inte det, men det funkar liksom inte så. Nej. Vi ska inte ta ställning. Bara att folk vet att jag är kär i dig gör ju skillnad. Kan inte det få räcka? Jag har en chans att ta ställning utan att det får några konsekvenser. Ska inte jag ta den? Så du kan bara vara solidarisk när det inte kostar dig något? Snälla, Simon. Sträcka Wilhelm också. Alltså jag åker inte bråka nu. Inte jag heller. Jag fattar bara inte varför det blir så fel. Hela tiden. För att vi är olika. Jag vill aldrig såra dig. Sim. Inte jag heller. Det var första gången jag kom till hans föräldrar. Som hans pojkvän på riktigt. Ja, jag fattar. Så mycket.
Jag vet inte ens vad jag ska ge honom för present. Hallå? Vad är det med dig? Inget, jag är trött. Bara. Alltså, du får vara ärlig och säga om jag har gjort någonting. För det känns som att du tycker jag är jobbig för att jag frågar dig om födelsedagen eller något. Men jag gör ju det för din skull. Du är inte jobbig. Jag har inte sagt något. Men jag ser vad du tänker. Vad tänker jag? Du tycker att han är homofob, att han inte stod upp för de svaga. Att han inte hade tyckt om att jag var med dig eller att han hade tyckt om vem jag Villa, är. Det behöver inte alls vara så. Alltså, jag tror verkligen inte Simon menar något illa. Han var nog bara chockad. Kan vi bara... Jag orkar inte, Simon. Men kan vi bara snacka? Jag försöker alltid finnas där för honom. Men vad jag än gör så blir det fel. Yo creo que él es un tremendo, tremendo chico. Él, la vida de él y su situación es lo que es. Pero el amor es caliente para sus fuertes. Cumpleaños feliz. Tack. Allt kan vi göra så. Ja. Tack för lite sms. Där är det. Han sa snälla lämna mig inte med dina föräldrar sådär. Här är din present. Men jag lovar, jag kommer ge dig en riktig present. Det är helt enkelt. Tack. Alltså, det kanske är bäst att jag bara åker hem. Va? Vad sa du nu? Det enda du har brytt dig om, det är hur jag ser ut och hur jag ska vara som kronprins. För att det känns inte som att jag borde vara här. Hur vår familj ser ut, det är det som har spelat en roll. När jag sen då inte vill ljuga om videon, om Simon, om vem jag är! Förlåt, Simon. Det var inte meningen att du skulle se det där. Jag försöker verkligen finnas där för dig. Men sen ser jag bara hur... allt bara skadar dig. Kärlek borde inte vara så svårt. Vad betyder det? Det kanske bara inte går. Jag kan inte göra det här längre. Men är det verkligen helt slut då? Det känns som att ni aldrig någonsin är helt över. Jag vet inte, du skulle sätta hans ansikte. Han menar det verkligen. Om han har rätt, alltså jag förstår honom. Jag tror jag ska skolka idag. Jag orkar verkligen inte träffa honom. Hur mår du? Jag känner mig... tom. Simon! Jag vill bara säga tack. Låt. Och jag gav aldrig upp på oss. Jag vet att du... jag tror att jag kommer att ändra mig, men jag kommer inte att göra det. Jag vill inte vara kung. Eller kronprins. Jag vill inte det här.
Jag vill vara med dig, Simon. Jag är säker på att du är över mig. Vad tror du?